Det är studenten om några månader, så jag tänkte sjunga studentsången med en liten annorlunda variant som heter SE-enheterna. Och den här innehåller egentligen inte alla SE-enheter ens och en väldig massa annat. Så SE-enheterna är ju som ni alla vet kilogram, meter, sekund, ampere, candela. Sen har de tagit och glömt Kelvin, de har skrivit grader Celsius istället, men det är ju inte riktigt samma sak. Är man kemist så tycker man även att talet 6,022 gånger 10 upp till 23 är ett fint tal. Och då kallar vi det för mol. Den blev godkänd lite senare som en SE-enhet den också. Övriga är antingen enhetslösa, som till exempel radianer. Eller så är de härledda, som till exempel newton, som är en kilogram gånger meter delat på sekund i kvadrat. Men trots att det här inte är SE-enheter bara, så ska jag försöka sjunga denna underbara sång. Watt, kilogram, meter, weber, sekund, ohm, meter, tesla, ampere, radianer, candela, sievert, newton, sekund, ohm, ampere, meter, lux, decibel, grader, celsius, watt per kvadratmeter, joule per kilogram, Henry volt coulomb, kilogram per kubikmeter mol, meter per kvadratsekund, meter per kvadratsekund, parad.